Lars Leijonborg, du är ordförande i Friskolornas riksförbund. Det här är ett lite osäkert politiskt läge förstås, men har du någon reflektion utifrån din skoluniform, om man ska säga? Ja, det är en hårt prövad grupp som är med i vårt förbund. De har ju nu lidit under den här Reepalu-ångesten i ett antal år. Och man hade väl önskat ett ännu klarare valresultat, men å andra sidan är det väl svårt att tänka sig någon majoritet de närmaste fyra åren som vill gå vidare med något sånt. Så att även om mot förmodan Stefan Löfven skulle vara kvar som statsminister, så kommer det väl rimligen att bli en mera mittenorienterad. Även om Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet gick framåt, så är det väl svårt att se en scenario där de får ökat inflytande. Lite mer brösttoner kanske, men det har ju inte gått att få igenom någon sån här reform de senaste åren. Det lär väl inte förändras? Nej, ja, det är väl ungefär så jag tänker. Men det hade ju varit skönare om vi hade kunnat vara ännu tryggare. Och det är klart, jag var ordförande i något som heter Friskoleutredningen innan jag blev ordförande i förbundet. Och där, under den tiden var Sverigedemokraterna faktiskt emot friskolor. Så att det har skett en omsvängning. Och vill man vara pessimistiskt lagd, så kan man ju tänka sig att det kan bli en omsvängning igen. Och det vore inte så roligt för oss. Men det ligger inte i korten nu. Nej. Du, P.J. Emilsson har väl lobbat hårt för att det inte ska bli så. Spännande. Då antar jag att man följer regeringsbildningen, processen som kommer. Finns det något du håller koll på extra i den här frågan? Ja, alltså man talar ju mycket från varje fall viss. Ja, alla allianspartier har ju åsikten att den alliansregering som bör tillträda bör ha någon form av stöd från andra sidan blockgränsen. Och då säger ju Stefan Löfven, glöm det. Men vid något annat valresultat hade ju Miljöpartiet kunnat vara en intressant spelare. Tyvärr blir de så små nu att de egentligen inte räcker till att förändra bilden på något sätt. Så att det förhoppningen från alliansens sida är väl att Socialdemokraterna ska vara talbara för att hitta någon form av, ja, någon slags motsvarighet i decemberöverenskommelsen, fast tvärtom, där de tolererar att en alliansregering sitter. Men om du tittar på de senaste åren, upplever du att retoriken mot friskolor eller opinionen mot friskolor har blivit hårdare? Ja, framför allt för att, så att säga, Socialdemokraterna har valt att gå åt det hållet. I den här utredningen jag nämnde gjorde vi en stor kompromiss. Vi gjorde upp om så ett antal reformer så att friskolorna på något sätt skulle lyftas ut ur den politiska stridslinjen. Men den höll ju tyvärr inte. Så att nu man talar ju om bussning. Man vill avskaffa, eller i praktiken avskaffa, familjernas valfrihet och försämra förutsättningarna för friskolor. Så att det är tyvärr ganska trista besked ur vår synpunkt. Hur skulle du beskriva läget för friskolorna idag om ingenting händer? Är det ett bra läge vi har att utgå från? Ja, egentligen inte. Då kommer man in på mycket detaljer som är svårt för tittarna att hänga med i. Det handlar om sånt här som momskompensation och hur skolpengen beräknas och sånt där. Den nuvarande regeringen har tyvärr på punkt efter punkt, steg för steg så att säga, försökt försämra villkoren. Dock är det så att det är fler barn och ungdomar i friskolor nu än någonsin, så populariteten bland familjerna är ju fortsatt mycket hög. Det är långa köer till flera friskolor. Kritiken har från Socialdemokraterna i riksdag och regering. Hur är det ute i de breda folklagren? Finns det en misstänksamhet mot vinst i välfärden? För det är på tapeten, vinst i välfärden. Ja, jo, det kan man lugnt säga. Och där, när man ställer frågan så till allmänheten, tycker du att välfärdsverksamheter ska få gå med vinst? Då är det ju en majoritet som svarar nej. Men frågar man, tycker du att det ska finnas enskilda alternativ som man kan välja mellan, då är det en stor majoritet som svarar ja. Så att vi är väl rätt så trygga med folkmajoriteten, så att säga. Men det blir lite varandras motsats om man vill ha
man vill inte ha vinst, ja, i välfärden, men man vill fortfarande ha kvar skolorna. Ja, det är exakt så kluvet svenska folket är. Ja, men, vilket tror du, vilken känsla är övervägande? Men vi vet ju alla att vilket svar man får beror väldigt mycket på hur man formulerar frågan. Och det är faktiskt fler som slår vakt om valfriheten än som är skeptiska mot att företag får, de sådana här företag får gå med en viss vinst. Så kan man ha både och? I många länder har man stiftelser, man har skolor som drivs utan vinstintresse, men det finns ändå en större valfrihet. Har Sverige valt en extrem väg? Det är rent objektivt kan man väl säga att det inte är så många länder som tillåter vinster. Men vi har ju fått en väldig dynamik. Det har ju blivit en väldigt positiv utveckling i Sverige tack vare att vi faktiskt tillät vinster. Sen tycker inte jag att man ska acceptera att de som levererar dåliga resultat ska få gå med vinst. Eller några övervinster eller något sånt där. Men det kom ju senast häromdagen siffror i Svenska Dagbladet som visar att de här påståendena att friskoleägare normalt skär guld med täljkniv, de är ju helt fel. Det är ganska små rörelsemarginaler nu för tiden. Vad tror du om utbildningsbolagen på börsen? De har handlats ner ganska mycket inför det här valet. Har du någon, man kanske inte kan lätta, dra en lättnadens suck riktigt än? Jag tror faktiskt att oavsett regering så kommer statsmakterna att se till att det är tuffa kvalitetskrav och det kostar pengar att leverera. Och som sagt, jag tror inte det är någon guldgruva de här företagen. Däremot långsiktigt, alltså du var inne på en fråga tidigare hur samhället ser på de här. Det är ju faktiskt så att det är ett enormt behov nu av nya skolor på grund av befolkningsökningen och invandringen. Och många kommuner, även S-märkta, har bett friskolekoncernerna att starta nya skolor. Så det är de som är nära verkligheten, de inser att friskolorna behövs. Jag har också mycket bra siffror när det gäller att hur lärarna trivs. Och i dessa tider av lärarbrist så vore det ju dumt att göra sig av just med friskolorna när man behöver skolor som kan attrahera lärare. Mm. Jättespännande. Tack så mycket för att du kom. Tack så mycket. Tack för att jag fick komma.